Det här är en uppgift som handlar om kinematik. Det vill säga vi ska inte enbart studera rörelsen utan vi ska också bestämma krafter som verkar. En låda med massan 200 kilo ligger på ett lastbilsflak. De statiska och kinematiska friktionstalen mellan låda och flak är 0,70 respektive 0,60. Lastbilen håller farten 100 km per timme i en kurva med krökningsradie 300 meter och doseringen 10 grader, se figur. Bestäm friktionskraften på lådan. Jag avbryter här för att hosta. Ja, jag tar en ny start. Jag gör en ny start. Här är en uppgift inom området kinetik. Det vill säga vi ska inte bara beskriva en rörelse utan vi ska också koppla rörelsen med de krafter som åstadkommer rörelsen. En låda med massan 200 kilo ligger på ett lastbilsflak. De statiska och kinematiska friktionstalen mellan låda och flak är 0,70 respektive 0,60. Lastbilen håller farten 100 km per timme i en kurva med krökningsradien rho, grekiska bokstaven rho, lika med 300 meter och doseringen 10 grader, se figur. Bestäm friktionskraften F på lådan. Jag ska bestämma krafter så är ju första steget att frilägga. Och det är lådan vi ska beräkna krafter på så att då blir det den vi tar och frilägger. Så ritar upp den först. Jag antar att den är homogen så att den har sin tyngdpunkt mitt i. Då har vi ju tyngdkraften, den fjärrverkande tyngdkraften, mg. Vi har en normalkraft från lastbilsflaket. Som vi ansätter så här. Och så har vi en friktionskraft. Men då är frågan hur friktionskraften är riktad. Om den är riktad snett uppåt eller snett neråt. Beroende på vad man tror om hur lådan ska glida. Tenderar att vilja glida längs lastbilsflaket. Och med den fart som bilen har, 100 km per timme i en kurva, förefaller något vårdslöst och kanske inte helt lagligt, så kan man kanske tänka sig att lådan vill tendera att glida iväg utåt. Och då ska friktionskraften motverka tendens till glidning så att vi ansätter den med en riktning snett inåt så här istället. Så. Ja, vi ska ju ha stora F som beteckning för friktionskraften. Och den här vinkeln är då 10 grader. Och det är också riktning, vinkeln som normalkraften bildar med vertikal riktning 10 grader. Och sen står det ju ingenting om lådan glider eller på gränsen att glida eller ligger säkert i vila. Men någonting måste vi ju anta för att kunna räkna. Så vi antar att lådan är i vila relativt flaket. Antag att lådan är i vila
relativt lagligt. Och i så fall så kommer ju lådan att gå i en cirkelbana, samma cirkelbana som lastbilen gör. Och kurvan får jag anta vara horisontell om ingenting annat står om det hela. Och har vi då en cirkelbana, en horisontell cirkelbana, så blir det den som själva lådan kommer att beskriva. Så kan vi skriva det att lådan går då horisontell cirkelbana. Och då är det intressant att se krafter i in mot krökningscentrum på kurvan i normal eller radiella riktningen. Så att om vi har då, så att här har vi krökningscentrum C. Krökningsradien rho. Så har vi en normal riktning som jag betecknar, eller radiell riktning som jag betecknar med N inåt centrum. Och eftersom den går i en horisontell bana så innebär det ju att vi kan lägga in en y-koordinat. Så. Och då ska ju, eftersom det inte ska röra sig i y-led, så har vi ju jämvikt i den riktningen. Så man kan alltså blanda koordinater bara man har två mot varandra vinkelrätta riktningar att ställa upp ekvationerna i. Då sätter jag upp Newtons andra lag. Och du tittar på dela i normalriktningen. Summa Fn är lika med Man. Den ger, och vi summerar. Vi har horisontella komponenterna av friktionskraften. Den blir F cosinus 10 grader. Och så har vi då den horisontella komponenten av normalkraften. Det blir den biten. Plus N sinus 10 grader är lika med M hastigheten V2 genom krökningsradien rho. För var vår ekvation nummer 1. Sen var banan horisontell. Det innebär ju att vi har jämvikt i y-led. Så vi kan skriva att summa fy lika med 0 ger. Då har vi vertikala komponenten normalkraften, den biten, som blir N cosinus 10 grader. Och så har vi en komponent av friktionskraften, nämligen den här biten, minus, den är vi då riktad neråt, F sinus 10 grader, och så tyngdkraften minus mg, och det blir lika med 0 ekvation 2.
Och då är frågan, hur ska jag med friktionskraften? Är den lika med my gånger en? Så vi kan använda det sambandet. Men det står ingenstans att lådan är på gränsen till glidning eller att den glider. Och då kan vi inte anta det. Och det innebär att då är F och N oberoende av varandra, så att vi måste lösa ut dem var för sig. Och sen är det ju friktionskraften som vi är ute efter. Normalkraften är vi inte intresserade av i förstone. Så att då från den här ekvation 3 så löser vi ut ett uttryck för normalkraften uttryckt i F och MG. Och då får vi att N är lika med F sinus 10 grader genom cosinus 10 grader plus MG genom cosinus 10 grader. Ekvation 3. Sätter sen in uttrycket för N från ekvation 3 där i vår ekvation 1. Så har vi första termen. F cosinus 10 grader. Plus har vi då N av hela det här uttrycket. Och då ska vi multiplicera det med sinus 10 grader. Så N, det här uttrycket, så vi multiplicerar med sinus 10 grader. Då blir det F och så får vi då sin kvadrat 10 grader genom cosinus 10 grader plus MG. Den termen multiplicerade jag också med sinus 10 grader här uppifrån. Genom cosinus 10 grader ska vi då lika med MV2 genom rho. Och det är ju F vi är ute efter. Så att då samlar ihop termer som innehåller F. Och skriver om uttrycket som F. Och sen multiplicerar vi upp de här termerna. Den här termen så att vi får gemensamt brockstreck. Det vill säga multiplicerar den här med cosinus 10 grader och sätter det ovanför brockstrecket. F cos kvadrat 10 grader plus sin kvadrat 10 grader. Genom cosinus 10 grader plus mg tangens theta 10 grader är lika med mv2 genom rho. Det får bli vår ekvation nummer o. Nej, vi väntar med det så länge. Nu vet jag att cosinus i kvadrat plus sinus i kvadrat för en vinkel blir lika med 1. Så att här har vi bara en etta. Och då kan vi multiplicera upp båda leden med cosinus 10 grader. Så får vi ett uttryck för F direkt. F är lika med M cosinus 10 grader parentes V2 genom rho, det är den här termen, minus G tangens 10 grader. Jag har multiplicerat båda led med cosinus 10 grader, flyttat över den här termen till högerledet. Där får vara vår ekvation nummer 4.
Och sen är det då bara att sätta in numeriska värden. Massan M, det var ju 200 kilo. Hastigheten V, 100 km per timme, det vill säga 100 genom 3,6 meter per sekund. Och krökningsradien rho, 300 meter. Och insättning i vår ekvation 4. Och uträkning ger att F blir lika med plus 165,9 newton. Jag skrev ut plustecknet speciellt därför att vi hade ju antagit något om friktionskraftens riktning. Och får vi ut det med plustecken, ja då betyder det att vi har gissat rätt. Så att vill lådan glida så tenderar den att glida uppåt i backen. Men nu får man vara lite försiktig. Det här är ju den friktionskraft som behövs för att hålla kvar lådan på flaket så att den inte bara glider relativt än. Men friktionskraften har ju en övre gräns. Den kan ju inte vara större än friktionstalet gånger normalkraften. Och då är frågan, är den här större eller mindre än my s gånger n? Det måste vi undersöka. Är f mindre än my s gånger n? Ja, vår ekvation 3, där har vi ett uttryck för normalkraften. Det kan vi använda för att räkna ut vad den blir. Så vi kan skriva det att 3 ger, om vi sätter in numeriska värden. N visar sig bli 22 newton. Och my s gånger n då. Eftersom ges var 0,70 gånger 20, 22 är lika med 15 newton. Det vill säga att my s n den är större än vår friktionskraft F. Och det betyder att vårt antagande om att lådan är i vila relativt flaket håller. Lådan är i vila relativt flaket. Så. Och då återstår bara att skriva svar. Och här skulle jag också vilja skriva med två signifikanta siffror. Här hade vi F, så att då blir det 170 newton, det vill säga vi skriver det som 1,7 gånger 10 upphöjt till 2 newton. Slut.